Lektion 1. Taxisäkerhet. Jag har märkt att det finns många inofficiella transporttjänster utanför ankomsthallen. Det är absolut viktigt att vara försiktig när man tar taxi på flygplatser. Jag letar alltid efter den officiella taxistationen för att säkerställa att tjänsten är reglerad. Det är en mycket klok vana. Kom alltid överens om en biljettpris innan ni kliver in i fordonet. Vissa förare försöker ta ut mycket högre priser från intet ont anande internationella turister. Det är en kontroversiell fråga som många större städer försöker lösa genom bättre skyltning. Det finns mycket hype kring samåkningsapplikationer som ett säkrare alternativ. Dessa tjänster ger mer transparens gällande priset och förarens identitet. Tror du att traditionella taxibilar kan konkurrera med dessa moderna digitala plattformar? Det är en trendig debatt inom transportbranschen som har lett till många protester. Personligen föredrar jag bekvämligheten med en app där jag kan följa min resa. Det ger ett extra lager av säkerhet, särskilt när man reser i en främmande stad. Jag ska se till att ladda ner den lokala appen så fort jag landar på min destination. Kom ihåg att kontrollera bilens registreringsskylt innan du kliver in. Det kommer jag absolut att göra. Säkerhet bör alltid vara varje resenärs främsta prioritet. Jag hoppas att din flygresa är bekväm och att din övergång till hotellet går smidigt. Tack, Anna. Jag uppskattar dina praktiska råd inför min kommande resa. Vi bör utbyta meddelanden när vi båda har nått våra slutdestinationer säkert. Det ska jag göra. Ha en säker flygresa och jag hörs snart igen. Lektion 2. Tropisk förberedelse. Vi måste se till att vårt bagage innehåller alla nödvändiga föremål för det karibiska klimatet. Jag håller med. Se till att packa solskyddsmedel, bekväma strandkläder och en vattentät väska. Jag har redan placerat solskyddsfaktorn med hög skyddseffekt i sidofacket på min väska. Det är utmärkt, eftersom ultraviolett index i den regionen är anmärkningsvärt högt den här säsongen. Finns det någon specifik typ av skor du skulle rekommendera för sandig terräng? Slitstarka sandaler är nödvändiga, men du bör också ta med vattenskor för de steniga områdena. Jag ska lägga till dem i inventarieförteckningen omedelbart för att undvika eventuella misstag i sista minuten. Det pågår för närvarande en aktuell diskussion om miljösäkerheten hos vissa solskyddsmedel. Faktum är att många tropiska destinationer nu kräver användning av revsäkra ekologiska produkter. Det är ett kontroversiellt ämne, men att skydda det marina ekosystemet är vårt gemensamma ansvar. Jag har köpt ett biologiskt nedbrytbart märke för att följa lokala miljöföreskrifter. Det är ett mycket ansvarsfullt beslut som ligger i linje med vårt engagemang för hållbart resande. Tror du att vi kräver någon formell klädsel för kvällsmiddagen på resorten? En enda lätt formell klädsel borde räcka för de mer eleganta etablissementen. Jag packar min linnekostym, eftersom den är både sofistikerad och passande för värmen. Glöm inte att inkludera den universella nätadaptern för våra elektroniska apparater. Jag har redan säkrat adaptern och det bärbara batteriet i mitt handbagage. Vi verkar vara anmärkningsvärt väl förberedda för den kommande kustexpeditionen. Jag är övertygad om att vår noggranna planering kommer att resultera i en mycket trevlig semester. Lektion 3. Att övervinna motgångar.
Jag blev upprörd när jag hörde om de komplikationer du upplevde under din resa utomlands. Det var verkligen en serie olyckliga händelser, inklusive ett förlorat pass och ett försenat flyg. Jag är imponerad att du lyckades njuta av resten av din resa trots motgångarna. Ja, jag lät det inte förstöra min upplevelse. Jag såg det helt enkelt som en oväntad utmaning. Det är ett mycket moget och positivt perspektiv att behålla i en svår situation. Jag insåg att älta olyckan bara skulle slösa bort min begränsade semestertid. Gav den lokala ambassaden tillräcklig hjälp angående dina saknade resedokument? De var anmärkningsvärt effektiva och utfärdade ett nöddokument inom 24 timmar. Det är ett trendigt ämne på Reseforum. Effektiviteten hos konsulära tjänster varierar kraftigt. Det är kontroversiellt hur mycket ansvar ett flygbolag ska ta för missade anslutningar. Jag anser att de borde tillhandahålla åtminstone grundläggande boende och mat för passagerarna. Som tur var hade jag en heltäckande reseförsäkring som täckte de flesta extra utgifterna. Jag ska alltid se till att min egen försäkring är aktiv innan jag ger mig ut på en resa. Det ger en betydande mängd sinnesro när saker och ting inte går som planerat. Vad var det mest minnesvärda med ditt besök när problemen var lösta? Arkitekturen i det historiska distriktet var verkligen hisnande och väl värd mödan. Jag är glad att du har så fina minnen som kan väga upp den inledande frustrationen. Det lärde mig att flexibilitet är den viktigaste egenskapen för alla som reser ofta. Din uthållighet är verkligen beundransvärd, och jag är glad att du kom hem välbehållen. Lektion 4. Ingenjörskonstens underverk. Den ingenjörskonst som krävs för att sammankoppla två enorma hav är verkligen ett bevis på mänsklig uppfinningsrikedom. För att förflytta ett fartyg 327 fot uppåt skulle fartyget gå in i en sluss med en liten mängd vatten. Mer vatten matas sedan in i kammaren med hjälp av gravitationen för att höja kärlet till nästa nivå. Det är en fascinerande process som inte kräver några externa pumpmekanismer. Den historiska kostnaden för att bygga denna vattenväg var både ekonomiskt och mänskligt enorm. Det är faktiskt fortfarande ett kontroversiellt ämne på grund av de svåra förhållanden som arbetarna utstod. Men påverkan på global handel och sjöfartslogistik var helt revolutionerande. Det finns mycket hype kring den senaste tidens utbyggnad för att rymma mycket större moderna fartyg. Dessa Neo-Panamax fartyg är ett trendigt ämne inom den internationella sjöfartsbranschen. Tror du att alternativa rutter, som den arktiska passagen, kommer att bli mer gångbara? Det är en kontroversiell miljöfråga orsakad av de minskande polarisarna. Vi måste beakta de ekologiska konsekvenserna av sådana förändringar i den globala navigeringen. För närvarande är kanalen fortfarande den mest effektiva rutten för majoriteten av den kommersiella trafiken. Den precision som krävs för att navigera dessa slussar är helt otrolig för fartygskaptenerna. De måste förlita sig på specialiserade lokala lotser som vägleder dem genom de smala passagerna. Jag tycker att låssystemets mekaniska enkelhet är dess mest eleganta funktion. Det är ett perfekt exempel på hur grundläggande fysikaliska principer kan lösa komplexa logistiska problem. Jag hoppas att eleverna finner denna tekniska förklaring användbar för sin ordförrådsutveckling.
Jag är säker på att de kommer att uppskatta den historiska och vetenskapliga betydelsen av denna prestation. Lektion 5. Digitala vanor. Jag har försökt begränsa min dagliga skärmtid till 60 minuter den här veckan. Jag har också gjort ett liknande åtagande, men det slutar alltid med att jag sugs in igen. Algoritmerna är utformade för att fånga vår uppmärksamhet och hålla den kvar så länge som möjligt. Kanske borde vi hålla varandra ansvariga genom att tillsammans kolla våra veckovisa användningsrapporter. Det är en praktisk lösning för att säkerställa att vi förblir disciplinerade i våra digitala vanor. Det pågår en het diskussion om hur ständig uppkoppling påverkar den psykiska hälsan. Det är ett kontroversiellt ämne, eftersom tekniken också ger många fördelar för social interaktion. Men hypen kring varje ny applikation kan vara ganska överväldigande och utmattande. Jag har märkt att jag är mycket mer produktiv när jag har min telefon i ett annat rum. Jag ska testa den tekniken i morgon bitti medan jag jobbar på min forskningsuppsats. Vi måste återta vår tid för mer meningsfulla aktiviteter som att läsa eller vandra. Jag håller med. Den digitala världen distraherar oss ofta från den fysiska världens skönhet. Upplever du en rädsla för att missa något när du är offline? Ibland, men jag lär mig att det mesta av informationen online inte är egentligen nödvändig. Det är en mycket insiktsfull insikt som många människor kämpar med att uppnå. Jag skulle hellre ha ett djupt samtal med en vän än att scrolla igenom oändliga foton. Jag känner likadant. Autentisk mänsklig kontakt är mycket mer värdefull än virtuella likes. Låt oss satsa på en fullständig digital detox under den kommande helgen. Jag antar den utmaningen. Vi ska lämna våra apparater hemma och njuta av naturen. Lektion 6. Arbetsplatsfrågor. Det verkar som att espressomaskinen är ur funktion igen i morse. Samma här. Det var ganska frustrerande att upptäcka att den gick sönder för 3:e gången den här veckan. Vad föreslår du att vi gör för att lösa detta återkommande underhållsproblem? Vi bör lämna in en formell begäran till kontorschefen om en högkvalitativ ersättare. Jag håller med. Den nuvarande modellen är uppenbarligen otillräcklig för hela vår avdelningsbehov. Det finns ett allt större fokus på medarbetarnas välbefinnande och vikten av ett bra fikarum. Vissa kan tycka att det är kontroversiellt att spendera företagsmedel på lyxiga köksapparater. Att skapa en bekväm miljö är dock känt för att öka personalens totala produktivitet. Hypen kring flexibla arbetsytor ignorerar ofta den grundläggande nödvändigheten av funktionell utrustning. Jag ska skriva ett artigt men bestämt mejl till ledningen angående just denna fråga. Vänligen inkludera uppgifter om hur många timmar som går förlorade när anställda går utanför arbetsplatsen för att dricka kaffe. Det är en mycket logisk och övertygande punkt att inkludera i vårt formella förslag. Vi bör också föreslå en prenumeration på ekologiska kaffebönor för att främja hållbarhet. Det skulle vara ett fantastiskt tillskott som ligger i linje med vårt företags gröna initiativ. Tror du att våra kollegor kommer att stödja denna namninsamling om vi ber dem att skriva under den? Jag är säker på att alla är lika trötta på den rådande situationen och kommer att delta. Utmärkt! Vi ska samla in de nödvändiga underskrifterna under lunchrasten idag. Jag ser fram emot den dagen vi kan njuta av en pålitlig kopp kaffe på det här kontoret.
Jag tror att vårt gemensamma agerande kommer att leda till en mycket positiv förändring för laget. Lektion 7. Betalningsvillkor. Vi måste se till att de ekonomiska skyldigheterna i detta avtal är ömsesidigt fördelaktiga. Jag har justerat betalningsschemat till varannan vecka. Det låter rimligt, tycker konsulten. Låt oss nu diskutera de specifika leveranserna som krävs för varje delbetalning. Jag har listat milstolparna tydligt för att undvika oklarheter kring det förväntade arbetet. Det är ett klokt tillvägagångssätt, eftersom tydlig kommunikation förhindrar många professionella tvister. Det finns en trendig preferens för flexibla betalningsstrukturer bland moderna frilansare. Det är ett kontroversiellt ämne huruvida traditionella månadslöner håller på att bli föråldrade. Hypen kring gigekonomin antyder att anpassningsförmåga är den viktigaste egenskapen. Vi måste också inkludera en klausul om ersättning för eventuella projektrelaterade utgifter. Jag ska specificera att alla kvitton måste lämnas in inom 7 dagar för godkännande. Det kommer att hjälpa vår redovisningsavdelning att upprätthålla korrekta och aktuella register. Tycker du att vi borde erbjuda en bonus för att projektet slutförs i förtid? Ett prestationsbaserat incitament skulle kunna öka konsultens motivation avsevärt. Jag kommer att utarbeta ett ytterligare stycke för att beskriva kriterierna för en sådan belöning. Se till att språket är formellt och juridiskt bindande i alla jurisdiktioner. Jag har stor erfarenhet av att upprätta den här typen av professionella serviceavtal. Jag har fullt förtroende för er förmåga att färdigställa detta dokument till eftermiddagen. Jag kommer att skicka den reviderade versionen till din e-post för en slutgiltig granskning inom kort. Tack, Anna. Jag uppskattar din noggrannhet i att hantera dessa viktiga detaljer. Lektion 8. Karriärbalans. Många studenter är för närvarande osäkra på vilken akademisk inriktning som ger den bästa framtiden. Jag tror att PR kan vara en bra balans mellan kreativitet och stabilitet. Det är ett utmärkt förslag, eftersom kommunikationsförmåga är värdefull i alla branscher. Efterfrågan på skickliga medieexperter ökar kraftigt i den digitala tidsåldern. Vissa människor tycker att PR-företags inflytande är ganska kontroversiellt. Det är viktigt att lära våra studenter om yrkets etiska ansvar. Hypen kring influencers på sociala medier har förändrat hur varumärken kommunicerar. Vi måste förbereda våra elever för att navigera dessa nya plattformar med professionalism. Tror du att en biämnesexamen i grafisk design skulle komplettera en examen i PR? Visuell storytelling är en viktig del av moderna företagskommunikationsstrater. Det skulle säkerligen ge en konkurrensfördel på en mycket överbelastad arbetsmarknad. Vi bör också uppmuntra studenter att söka praktikplatser på välrenommerade företag. Praktisk erfarenhet är ofta mer värdefull än teoretisk kunskap inom detta område. Jag ska anordna en karriärmässa specifikt för kommunikationsavdelningen nästa månad. Det blir ett fantastiskt tillfälle för våra studenter att träffa potentiella arbetsgivare. Jag hoppas att de tar initiativ till att nätverka och ställa insiktsfulla frågor. Jag kommer att hålla en workshop i hur man skapar ett professionellt CV och en portfolio. Din expertis inom det området kommer att vara till stor nytta för vår avgångsklass.
Det är ett nöje att få hjälpa dem när de påbörjar sina professionella resor. Lektion 9. Guidade turer. Välkommen tillbaka, Anna. Uppfyllde utflykten till bergen dina förväntningar? Det var en fantastisk upplevelse och jag är väldigt glad att jag bestämde mig för att gå med i gruppen. Tyckte du att det var svårt att navigera i parkens avlägsna områden på egen hand? Absolut. Guiden tog hand om transporten, så jag behövde inte oroa mig för att gå vilse. Det är en betydande fördel, särskilt i regioner där mobilsignalen är svag. Guiden gav också en mängd information om den lokala floran och faunan. Det finns ett växande intresse för ekoturer som fokuserar på miljöutbildning. Vissa kritiker anser att hypen kring dessa turer är en form av greenwashing. Det är kontroversiellt, men just det här företaget verkar verkligen engagerat i bevarande. De tillämpade mycket strikta regler om att hålla sig på de anvisade stigarna för att skydda jorden. Innehöll turen någon historisk information om områdets ursprungsbefolkning? Ja, vi besökte en forntida kulturarvsplats och lärde oss om deras hållbara metoder. Det låter som en mycket omfattande och kulturellt berikande eftermiddag. Jag rekommenderar starkt den här specifika guiden till alla som besöker regionen. Jag ska fundera på att boka en liknande tur när jag besöker nationalparken nästa helg. Du bör boka i förväg, eftersom deras turer är mycket populära bland internationella resenärer. Jag kollar deras tillgänglighet på internet så snart jag återvänder till mitt rum. Jag är säker på att du kommer att tycka att upplevelsen är både lärorik och väldigt avkopplande. Tack för att du delar med dig av din positiva feedback. Den har varit till stor hjälp för mig. Lektion 10. Helgenöversikt. Jag hoppas att du hade en produktiv och återhämtande helg, Anna. Det var precis vad jag behövde efter en så hektisk arbetsvecka. Jag undrar, hur är det med din? Min var också avkopplande. Såg du den sista matchen i tennisturneringen? Jag såg inte matchen, eftersom jag tillbringade större delen av lördagseftermiddagen med trädgårdsarbete. Det är ett mycket fridfullt sätt att spendera sin tid och få kontakt med naturen. Det finns ett växande intresse för stadsodling bland människor i vår ålder. Vissa tycker att hypen kring ekologiska hemodlade produkter är lite väl mycket. Det är kontroversiellt, men jag anser att det är viktigt att veta var maten kommer ifrån. Jag tillbringade min söndag med att besöka en ny museiutställning tillägnad modern skulptur. Jag har hört att uppställningen är ganska avantgardistisk och något kontroversiell. Det utmanade verkligen mina uppfattningar om traditionella konstformer och material. Tycker du att modern konst håller på att bli för distanserad från allmänheten? Det är en vanlig kritik, men jag tyckte att Edioguiden var väldigt hjälpsam. Jag ska försöka besöka museet innan utställningen avslutas nästa månad. Vi kan gå tillsammans om du vill diskutera delarna mer i detalj. Det vore en utmärkt idé. Låt oss kolla våra scheman för nästa helg. Jag kommer att vara tillgänglig på söndag eftermiddag om det passar dig. Det fungerar perfekt för mig. Jag ser fram emot vår kulturella utflykt. Jag är glad att vi båda lyckades hitta tid för avkoppling och personliga intressen. Lektion 11. Bygga förtroende.
Jag har funderat över de egenskaper som gör att en vänskap varar i många år. Jag tror att konsekvent kommunikation är absolut avgörande för ett starkt band. Jag håller med. Tillit handlar om att lita på varandra i både positiva och negativa tider. Det är grunden som alla sunda mänskliga relationer bygger på. Det finns ett trendigt fokus på emotionell intelligens i modern psykologisk litteratur. Hypen kring detta koncept belyser hur vi måste förstå våra egna känslor. Vissa tycker att det är kontroversiellt att prioritera känslor framför logik i en professionell miljö. Men i en personlig relation är empati ofta mer värdefull än ren förnuft. Tror du att förtroendet kan återställas helt när det väl har skadats avsevärt? Det är en svår fråga. Den kräver mycket tid och ansträngning från båda parter. Det är ett ämne som ofta debatteras i olika sociala och filosofiska forum. Jag anser att transparens är det mest effektiva sättet att undvika missförstånd. Jag uppskattar att vi alltid kan prata öppet och ärligt med varandra. Det är sällsynt och värdefullt att ha en vän som lyssnar utan att döma. Jag känner likadant, och jag uppskattar ditt perspektiv på dessa komplexa livsfrågor. Vi bör fortsätta att stödja varandra när vi strävar efter våra respektive mål. Jag är fast besluten att behålla vårt starka vänskapsband i många år framöver. Jag är tacksam för din lojalitet och din ständiga närvaro i mitt liv. Det är ett privilegium att vara din vän, och jag ser fram emot våra framtida samtal. Lektion 12. Val av smycken. God eftermiddag. Jag förstår att du förbereder dig för en mycket viktig händelse. Hej, jag letar efter smycken som passar till min outfit till välgörenhetsgalan ikväll. Det är en fantastisk sidenklänning. Jag skulle föreslå något subtilt men sofistikerat för att komplettera halsringningen. Jag funderade på ett safirhänge, eftersom färgen matchar tygets djupblå färg. Safirer är trendiga just nu och skulle ge ett mycket majestätiskt utseende för ett sådant evenemang. Tror du att silver eller guld skulle passa bättre till just den här nyansen? Silver eller vitt guld föredras ofta för kallare toner, även om gult guld är populärt för sin klassiska värme. Det är ett kontroversiellt val bland mina stylister, men jag personligen föredrar platinas briljans. Platina är en magnifik metall som symboliserar både hållbarhet och tidlös elegans. Kan du visa mig ett par matchande örhängen som inte är alltför tunga? Visst, dessa tårformade diamanter är lätta och kommer att fånga ljuset vackert när du rör dig. De är utsökta, men jag måste se till att de inte distraherar mig från broderiet på mitt liv. En minimalistisk design ger ofta den största effekten i formellt morden. Jag håller med. Låt oss prova safirhalsbandet bredvid dessa diamantörhängen. Kombinationen är anmärkningsvärt harmonisk och framhäver din naturliga elegans. Jag tar den här uppsättningen, förutsatt att du kan justera spännet före ikväll. Vår tekniker på plats kan slutföra justeringen åt dig inom 30 minuter. Det är utmärkt service. Jag är mycket nöjd med det här valet. Det är ett nöje att hjälpa dig att hitta de perfekta smyckena till din ensemble. Lektion 13. Förändringens århundrade.
De berättelser som invånarna delar med sig av idag ger ett unikt perspektiv på 1900-talet. Tänk dig alla förändringar du skulle se om du levde till 100 år gammal. Ja, man skulle bevittna utvecklingen från ångmaskiner till utforskningen av rymden. Jag hade en granne som var 85 och hon beskrev ofta världen före internet. Det är ett kontroversiellt ämne huruvida den snabba utvecklingen av modern teknik har förbättrat vår livskvalitet. Vissa tror att det har främjat isolering, medan andra menar att det har sammankopplat hela världen. Hypen kring forskning över livslängd antyder att det snart kan bli vanligt att leva till 100. Det är ett trendigt ämne i medicinska tidskrifter med fokus på näring och genetisk forskning. Om du uppnådde den åldern, vilken historisk era skulle du helst ha velat bevittna? Jag skulle ha tyckt om att se kulturrevolutionerna under 1960-talet med egna ögon. Det var verkligen en period av enorm social och konstnärlig förändring. Min granne nämnde att känslan av gemenskap var mycket starkare i hennes ungdom. Vi måste sträva efter att bevara dessa berättelser innan de går förlorade i tiden. Jag har för avsikt att spela in dessa intervjuer för att skapa ett digitalt arkiv för universitetet. Det är ett ädelt projekt som kommer att gynna många framtida studenter i socialhistoria. Tror du att vår generation kommer att vara lika motståndskraftig som de som upplevde den stora depressionen? Vi står inför olika utmaningar, men mänsklig motståndskraft är ett genomgående drag genom historien. Jag hoppas kunna behålla min hälsa så att jag kan se nästa århundrades innovationer. Med ditt engagemang för en hälsosam livsstil är jag säker på att du kommer att förbli pigg i många år framöver. Lektion 14. Växelsteg. Innan du avreser bör vi slutföra din strategi för att förvärva utländsk valuta. Jag är osäker. Är det bättre att byta en stor summa på en gång eller göra det i mindre omgångar? Att växla en stor summa på en gång kan ofta ge en mer förmånlig transaktionsavgift. Växelkurserna fluktuerar dock ständigt på grund av globala ekonomiska trender. Det stämmer. Det är en kontroversiell strategi att tajma marknaden för privatresor. Om jag växlar i mindre steg kan jag minska risken för en plötslig valutadevalvering. Det är en klok strategi om du besöker länder med volatila ekonomiska förhållanden. Det finns mycket hype kring digitala resekort som erbjuder realtidskonverteringskurser. Det är en trendlösning, men du bör alltid ha med dig fysiska kontanter för nödsituationer. Tror du att traditionella banker fortfarande kan konkurrera med dessa moderna finansiella teknikapplikationer? Banker erbjuder en säkerhetsnivå och kundservice som många digitala plattformar saknar. Jag ska växla in hälften av min budget nu och använda mitt digitala kort för resten. Det är en balanserad strategi som ger både fysisk säkerhet och digital flexibilitet. Finns det några specifika valutor som jag bör prioritera under den första delen av min resa? Du bör säkra dina euro och brittiska pund omedelbart, eftersom de för närvarande är mycket stabila. Jag kommer också att behöva en mindre summa schweiziska frank för min mellanlandning i Zürich. Jag har dem tillgängliga i valvet och kan behandla begäran på bara några ögonblick. Tack för din expertvägledning. Jag känner mig mycket mer förberedd inför mina resor nu. Det är viktigt att hantera sin ekonomi noggrant när man navigerar på internationella marknader. Lektion 15.
nya kontor. Utbyggnaden av storstadstrafiknätet har ökat värdet på detta distrikt avsevärt. Det låter lovande. Planerar de att öppna nya kontor där för att hantera tillväxten? Flera multinationella företag har redan tecknat långsiktiga hyresavtal för de kommande skyskraporna. Denna trend tyder på att staden håller på att bli ett viktigt nav för tekniksektorn. Det är en kontroversiell utveckling för vissa invånare som fruktar de stigande levnadskostnaderna. Kapitaltillströmningen kommer dock utan tvekan att förbättra den lokala infrastrukturen och tjänsterna. Hypen kring initiativet Smart City har lockat investerare från hela världen. Vi måste se till att våra arkitektoniska utformningar är både hållbara och estetiskt tilltalande. Jag har föreslagit en vertikal trädgård för den södra fasaden av det nya huvudkontoret. Det är en trendig funktion som främjar biologisk mångfald i en stadsmiljö. Tror du att byggtidsplanen är realistisk med tanke på de nuvarande förseningarna i leveranskedjan? Vi kan behöva köpa in vissa material lokalt för att undvika komplikationer med internationell frakt. Det är en logisk lösning som också skulle kunna minska projektets koldioxidavtryck. Jag ska kontakta de lokala leverantörerna för att verifiera deras produktionskapacitet för nästa kvartal. Undersök även om kommunen erbjuder skattelättnader för gröna byggnader. Jag kommer att göra en grundlig granskning av de nya zonlagarna och de ekonomiska förordningarna ikväll. Din noggrannhet är avgörande för att ett sådant storskaligt projekt ska lyckas. Jag är spänd på att se hur dessa nya strukturer kommer att förändra stadens silhuett. Vi spelar en viktig roll i att forma framtiden för detta urbana landskap. Lektion 16. Spökhistorier. Ljudet av regn mot taket påminner mig om våra somrar på landet. Jag minns att jag satt i mitt sovrum och läste spökhistorier medan vinden vinade utanför. De där berättelserna var väldigt skrämmande. En storm var den perfekta stämningen för sådana berättelser. Kommer du ihåg den om fantomljuset i den gamla övergivna fyren? Det gör jag. Vi var för rädda för att ens närma oss byggnaden under dagtid. Det är kontroversiellt huruvida barn ska utsättas för sådan skrämmande folklore. Jag tror att det främjar en sund fantasi och en känsla av förundran inför det okända. Hypen kring paranormala undersökande tv-program har gjort spökhistorier populära igen. Det är en trendig genre, även om många av berättelserna är ganska fantasifulla och saknar bevis. Även om de inte är sanna, är den kulturella inverkan av dessa legender obestridlig. Jag föredrar klassisk litteratur från 1800-talet för en verkligt skrämmande upplevelse. Författare som Edgar Allan Poe hade en unik förmåga att skapa en känsla av djup oro. Hans verk är fortfarande inflytelserikt inom både litteratur och modern filmisk berättande. Vi borde kanske skriva vår egen samling berättelser baserade på vår lokala historia. Det skulle vara ett fascinerande kreativt projekt för oss att fortsätta med under vintermånaderna. Vi skulle kunna intervjua de äldste i byn för att samla in några autentiska lokala myter. Det är viktigt att dokumentera dessa muntliga traditioner innan de glöms bort av nästa generation. Jag ska börja skriva ett utkast till första kapitlet så snart vädret klarnar upp. Ikväll ska vi helt enkelt njuta av värmen från elden och lugnet i stugan.
Lektion 17. Avtalsstraff. Vi måste säkerställa att projektet slutförs inom den avtalade tidsramen för att undvika ekonomisk förlust. Jag förstår din oro, men straffen för förseningar verkar orimliga. Kan vi halvera dem? Det är en kontroversiell begäran, eftersom våra intressenter kräver en garanti för leverans i tid. Den nuvarande globala logistikkrisen gör dock vissa förseningar helt oundvikliga för entreprenören. Vi skulle kunna överväga en force majeure-klausul för att hantera händelser som ligger utanför din kontroll. Det är en rimlig lösning. Jag tror att det skulle ge en mycket rättvisare riskbalans. Låt oss nu diskutera de kvalitetskontrollstandarder som kommer att tillämpas på det strukturella arbetet. Vi följer de högsta internationella säkerhetsprotokollen och är föremål för regelbundna inspektioner. Det finns mycket hype kring den nya miljövänliga betongen ni tänker använda. Det är ett trendigt material som avsevärt minskar koldioxidutsläppen från byggprocessen. Förutsatt att den uppfyller våra strikta hållbarhetskrav är vi nöjda med att den ingår. Jag ska lämna resultaten från laboratorietesterna till ert ingenjörsteam senast imorgon eftermiddag. Vänligen bifoga även certifieringen från Miljöskyddsmyndigheten för våra register. Jag kommer att se till att all dokumentation är komplett och organiserad inför den slutliga underskriften. Om vi kan komma överens om den reviderade straffstrukturen kan vi fortsätta med att genomföra kontraktet. Jag är övertygad om att vi kan hitta en medelväg som skyddar båda våra intressen. Jag uppskattar din villighet att förhandla om dessa komplexa villkor på ett professionellt sätt. Det ligger i vårt bästa intresse att etablera en positiv arbetsrelation från början. Jag ser fram emot att projektet ska kunna starta framgångsrikt den första nästa månad. Lektion 18. Kollektiva ansträngningar. Jag är förvånad över antalet volontärer som kom i morse för att hjälpa till med planteringen. Det är uppmuntrande att se individer agera för planeten. Gemensamma ansträngningar kan faktiskt lyckas. Små förändringar i ett samhälle kan leda till betydande förändringar i den nationella miljöpolitiken. Det finns en trend mot noll avfall boende i många stadskärnor. Vissa tycker att livsstilen är kontroversiell eftersom den kräver en fullständig förändring av konsumtionsvanorna. Det är hajpat i media, men den praktiska tillämpningen kräver ett stort engagemang. Vårt mål idag är att lära barnen att varje återvunnet föremål gör skillnad. Vi bör också förklara vikten av biologisk mångfald för att upprätthålla ett hälsosamt ekosystem. Jag har förberett en serie enkla experiment för att visa hur jordens hälsa påverkar växttillväxt. Det är ett fantastiskt sätt att väcka deras nyfikenhet och främja en kärlek till naturvetenskap. Tror du att kommunen kommer att ge mer finansiering till dessa grönområden? Det finns en stark efterfrågan från allmänheten på fler parker, vilket sätter press på kommunbudgeten. Vi måste fortsätta att förespråka integrering av naturen i vår stadsplanering. Jag skriver ett förslag till ett takträdgårdsinitiativ för allmännyttiga bostadssektorn. Det skulle ge färska råvaror och samtidigt minska effekten av urban värmeö. Det är en ambitiös plan, men miljöfördelarna skulle vara verkligt betydande. Jag hjälper dig med tekniska data gällande vattenbesparing och bevattningssystem.
Din expertis inom teknik kommer att vara ovärderlig för att detta förslag ska bli framgångsrikt. Låt oss börja workshopen, eftersom eleverna just har anlänt till trädgårdsgrindarna. Lektion 19. Flygmysterium. Den tidiga flygets historia är fylld av både otroliga triumfer och djupa mysterier. Ja, många modiga piloter har omkommit till sjöss under det senaste århundradet. Amelia Earharts död var en stor tragedi, men hon hade levt ett spännande och inflytelserikt liv. Hon var en pionjär som med stort mod utmanade sin tids sociala gränser. Omständigheterna kring hennes försvinnande är fortfarande ett kontroversiellt ämne bland många historiker. Det finns ett ökande intresse för nya undervattenssökuppdrag för att lokalisera vraket av hennes flygplan. Vissa tror att hypen kring dessa expeditioner drivs mer av media än av vetenskap. Oavsett motivet skulle varje upptäckt ge lösningen på en av flygets största gåtor. Tror du att hennes arv fortsätter att inspirera unga kvinnor att ge sig in i flygbranschen? Absolut. Hon förblir en symbol för självständighet och strävan efter sina drömmar mot alla odds. Jag läste nyligen en teori om att hon kanske överlevde på en avlägsen ö i flera veckor. Det är en fascinerande möjlighet, även om bevisen i bästa fall till stor del förblir indiciebaserade. Vi måste basera våra akademiska slutsatser på verifierbara fakta snarare än optimistiska spekulationer. Jag håller med, men det är den mänskliga faktorn i dessa berättelser som gör historien så fängslande. Jag har för avsikt att inkludera ett kapitel om flygets guldålder i min nästa historiska publikation. Jag ska förse er med några sällsynta fotografier från vårt universitets specialsamlingar. Det skulle vara ett fantastiskt tillägg till manuskriptet. Tack för det generösa erbjudandet. Det är viktigt att minnas de individer som vågade utforska det okända. Deras mod lade grunden för den sammankopplade värld vi lever i idag. Lektion 20. Morgonavfärd. Om vi vill se alla museer bör vi anlända till staden så tidigt som möjligt. Vad sägs om en avresa på morgonen? Det fungerar för mig. Har du några rekommendationer? Snabbtåget avgår klockan 7 och anländer innan gallerierna öppnar sina dörrar. Det är ett perfekt schema. Det gör att vi kan njuta av en lugn frukost nära centralstationen. Jag föreslår att vi besöker det historiska arkivet först, eftersom det blir väldigt mycket folk där på eftermiddagen. Finns det någon trendig utställning som vi bör prioritera under vår begränsade tid där? Det är mycket hype kring den nya digitala konstinstallationen i industridistriktet. Vissa kritiker finner det kontroversiellt att ersätta traditionella målningar med uppslukande ljusdisplayer. Det är en unik upplevelse som kombinerar teknologi med klassiska konstnärliga koncept. Jag ska boka biljetterna online nu så att vi slipper stå i en lång kö. Kontrollera om det finns rabatt för studenter eller ett kombinerat pass för flera platser. Jag har hittat ett kulturpass som inkluderar transport och inträde till 5 olika platser. Det är ett utmärkt värde och kommer att göra vår resa mycket mer effektiv och organiserad. Tycker du att vi också borde boka bord på middag för kvällen? Jag har hört att bistron vid floden erbjuder en magnifik utsikt över staden vid solnedgången. Det låter som ett underbart sätt att avsluta vår dag med utforskande och lärande.
Jag ska slutföra tågbiljetterna medan du bekräftar bordet för vår kvällsmåltid. Jag ser verkligen fram emot den här resan. Det var väldigt länge sedan vi var där sist. Ett miljöbyte är precis vad vi behöver för att pigga upp våra sinnen inför proven. Lektion 21. Packningstips. Jag är glad för dig. Att resa över Atlanten är en livsförändrande upplevelse för många. Jag ska till Europa för första gången. Det är en dröm jag har haft sedan barnsben. Bra val. Mitt tips skulle vara att packa mycket lättare än du först tror är nödvändigt. Varför föreslår du det? Jag planerade att ta med mig flera olika outfits för olika tillfällen. Du kommer att uppskatta hur enkelt det är att ha med sig en enda handbagageväska när du navigerar på smala kullerstensgator. Det är ett trendigt råd på många resebloggar, men det verkar svårt att uppnå. Det är kontroversiellt huruvida enväskas resa är praktiskt under en 3-veckorsperiod. Jag är orolig att jag kommer att glömma något viktigt om jag inte tar med mig en stor resväska. Det mesta du kan tänkas behöva kan enkelt köpas i vilken större europeisk stad som helst. Jag borde fokusera på att ta med mig mångsidiga kläder som kan bäras i lager för olika väderförhållanden. Det är en intelligent strategi, eftersom klimatet kan variera avsevärt mellan London och Rom. Har du några specifika rekommendationer på bekväma promenadskor? Du bör investera i högkvalitativa lädersneakers som ger både stöd och ett elegant utseende. Jag ska besöka sportaffären i eftermiddag för att hitta ett par som passar. Kom ihåg att köra in dem genom att använda dem ofta före avresedatumet. Jag kommer också att behöva ett säkert sätt att bära mitt pass och mina elektroniska enheter. En axelväska med stöldskydd är en mycket klok investering för alla internationella turister. Tack för dina praktiska insikter. Jag känner mig mycket mer säker på mina förberedelser nu. Jag är säker på att du kommer att få ett fantastiskt äventyr. Dela gärna med dig av dina bilder när du kommer tillbaka. Lektion 22. Utrensningsplan. Vi måste erkänna att vår nuvarande livsmiljö har blivit ganska oorganiserad. Jag håller med. Vi borde ge bort allt vi inte längre använder i våra liv. Det låter som en plan. Jag ska organisera donationslådorna och märka dem på lämpligt sätt. Är det ett trendigt koncept att leva en minimalistisk livsstil för mental klarhet? Det finns mycket hype kring minimalism, men de praktiska fördelarna är definitivt betydande. Det är kontroversiellt huruvida man ska slänga sentimentala föremål eller bevara dem för alltid. Jag anser att vi bara bör behålla föremål som tjänar ett funktionellt syfte eller ger genuin glädje. Jag ska börja med att sortera igenom de elektroniska apparater som har blivit föråldrade. Vänligen se till att all känslig information tas bort innan vi donerar dessa datorer. Jag kommer att göra en fullständig fabriksåterställning på alla enheter i eftermiddag. Tycker du att vi också borde överväga att sälja några av de mer värdefulla föremålen online? Det skulle vara ett produktivt sätt att få tillbaka en del av vår ursprungliga ekonomiska investering. Jag ska undersöka det nuvarande marknadsvärdet för de exklusiva köksapparater vi äger. Utmärkt! Vi kan använda det kapitalet till att köpa mer hållbara hushållsvaror. Vårt hem kommer att kännas mycket rymligare när den här processen är helt slutförd. Jag ser fram emot lugnet i en ren och organiserad miljö. Det är en svår uppgift,
men de långsiktiga belöningarna för vårt välbefinnande är värda det. Låt oss satsa på att få hela köket klart innan helgen kommer. Jag ska börja med de övre skåpen medan du fokuserar på skafferiet. Lektion 23. Hälsosamma vanor. Jag har märkt en betydande förbättring av mina energinivåer sedan vi ändrade vår kost. Det är viktigt att upprätthålla hälsosamma matvanor och skörda fördelarna tillsammans. Skål för det! Här är en hälsosammare och mer disciplinerad livsstil för oss båda. Det finns ett växande intresse för växtbaserade kostvanor bland vår yrkeskrets. Vissa tycker att hypen kring supermat är något överdriven av media. Det är ett kontroversiellt ämne, men näringsvärdet i färska råvaror är obestridligt. Jag har märkt att jag inte längre upplever någon eftermiddagssvängning på kontoret. Det beror troligtvis på att du har eliminerat bearbetade sockerarter från din morgonrutin. Tycker du att vi också borde införliva ett regelbundet morgonträningsprogram? En daglig promenad eller ett kort yogapass skulle vara mycket fördelaktigt för vårt fokus. Jag ska försöka vakna 30 minuter tidigare för att underlätta denna nya vana. Jag håller med dig, eftersom ömsesidigt ansvarstagande ofta leder till större framgång inom träning. Vi bör också följa våra framsteg för att förbli motiverade under de kommande månaderna. Jag har upptäckt en applikation som gör att vi enkelt kan logga våra måltider och aktiviteter. Det låter som ett mycket effektivt sätt att övervaka våra fysiska förändringar. Jag är stolt över det engagemang vi har visat för våra personliga hälsomål. Det är en kontinuerlig resa som kräver både mental styrka och fysisk ansträngning. Jag är övertygad om att vi kommer att nå vår målvikt i slutet av året. Låt oss fortsätta stötta varandra i att göra dessa positiva livsval. Lektion 24. Uppsökande verksamhet med influencers. Vårt primära mål är att öka synligheten för vår nya produktlinje under detta kvartal. Att använda marknadsföring i sociala medier är en trendstrategi som skulle kunna fungera för vår verksamhet. Ja, det skulle kunna fungera. Vi borde hitta influencers som är relevanta för vår målgrupp. Vi måste välja individer vars personliga varumärke överensstämmer med våra företagsvärderingar. Det är kontroversiellt huruvida ett högt antal följare direkt leder till ökade försäljningsintäkter. Jag tror att engagemangsgrad och publikens förtroende är mycket viktigare mätvärden. Det finns mycket hype kring mikroinfluencers som har mindre men mer lojala följare. Jag ska sammanställa en lista med 10 kandidater som specialiserar sig på hållbart moden. Vänligen se till att deras tidigare partnerskap inte står i konflikt med vårt nuvarande uppdrag. Jag kommer att göra en grundlig bakgrundskontroll av deras offentliga profiler på sociala medier. Tycker du att vi borde erbjuda dem ett provisionsbaserat kontrakt eller en fast avgift? Ett prestationsbaserat incitament kan uppmuntra dem att producera innehåll av högre kvalitet. Det är ett logiskt sätt att hantera vår marknadsföringsbudget mer effektivt. Jag kommer att utarbeta ett inledande förslag att skicka till deras respektive ledningsgrupper. Vi måste vara mycket noggranna med våra förväntningar gällande frekvensen av deras inlägg. Jag är övertygad om att detta samarbete kommer att stärka vår varumärkeskännedom avsevärt. Jag ser fram emot att granska listan över kandidater ni valt ut senast i morgon bitti. Jag kommer också att utarbeta en kort rapport om den förväntade avkastningen på investeringen.
Ditt strategiska tänkande är en viktig tillgång för företagets tillväxt. Lektion 25. Varumärkesfrämjande. Kvartalsförsäljningssiffrorna visar att vi behöver utöka vår räckvidd till nya demografiska grupper. Dessutom bör vi skapa en marknadsföringsplan för att återuppliva vår befintliga kundbas. Ja, vi behöver öka vår varumärkeskännedom genom en flerkanalig reklamkampanj. Det finns ett trendigt fokus på videoinnehåll för plattformar som TikTok och Instagram. Vissa experter anser att hypen kring viral marknadsföring är en riskabel investering. Det är kontroversiellt, men potentialen för snabb tillväxt gör det värt ansträngningen. Vi måste se till att vår varumärkesidentitet förblir enhetlig i alla annonsformat. Jag ska samordna med den kreativa avdelningen för att producera en ny serie annonser. Tycker du att vi borde erbjuda en tidsbegränsad rabatt för att fira vår årsdag? Det skulle vara ett utmärkt sätt att stimulera förstagångsköpare att prova våra produkter. Jag kommer att beräkna den potentiella effekten på våra vinstmarginaler innan vi går vidare. Jag har upptäckt att kunderna reagerar mycket positivt på transparens kring hållbarhet. Vi bör betona vårt engagemang för att använda återvunnet material i vårt marknadsföringsmaterial. Jag kommer att inkludera ett avsnitt i presentationen om vårt sociala ansvar. Det kommer säkerligen att tilltala både våra miljömedvetna investerare och konsumenter. Jag hoppas att styrelsen godkänner vår budget för denna ambitiösa marknadsföringssatsning. Jag är säker på att de kommer att se det långsiktiga värdet i att stärka vår marknadsposition. Jag kommer att slutföra den grafiska designen för kampanjen i slutet av arbetsdagen. Jag uppskattar din flit och dina kreativa bidrag till detta projekt.